Lekanus här och välkomna till en till video i den här setup-tävlingsserien som det har blivit nu. Vad har hänt sen sista torsdagen? Det har faktiskt hänt lite grejer. Vinnaren kunde inte ta emot priset. Så jag har kvar en musmatta här i rummet och den ska ju förstås någon av er ha. Så vad jag tänkte att vi gör är att den här tävlingen fortsätter en vecka. Så har man missat att skicka in inför förra sessionen så kan man skicka in sitt bidrag nu istället till tavling@lekandi.se. All information om tävlingen finns egentligen redan i videon länkad där borta. Så here's your next chance. Ni som redan skickade in förra veckan, ni är kvar i tävlingen. Vill ni uppdatera ett inlägg så kan ni skicka in ett nytt med samma mailadress. Men om ni inte gör det så kommer era bidrag förbli som de var. Förutom ett fåtal bidrag vars bilder redan fanns på internet. Jag har gjort så att jag Google Image sökt på alla era bidrag. Och om bilden redan fanns på internet så har jag tagit bort bidraget. Om ni vet med er att ni redan laddat upp bilden någonstans på en sökbar hemsida. Det vill säga, om ni har skickat er setup-bild till en kompis på Messenger så är det lugnt. Men om ni laddat upp det på något forum eller liknande, då är det egentligen bara att skicka in samma bild till mig igen. Ha i åtanke att bilden måste reflektera hur er setup ser ut ungefär nu. Och om ni har modifierat någonting litet så är ju det skitsamma. Men för att jag ska kunna avgöra att man inte bara har snott bilden rakt från internet, så kommer jag ju be om en selfie med er och er setup. Om ni vinner. Utöver det så reglerna är de samma och priset är detsamma. All information finns i den förra videon eller i den förrförra antar jag. Så nästa torsdag kommer det fram en ny vinnarselection video förmodligen. Om jag har tid och sådär. Och jag har en ny mic. Kolla. Jag låter lite annorlunda. Jag låter lite mer som jag faktiskt låter i verkligheten. Så det är nice. Och jag kan skrika utan att den käpar. Så det är suveränt. Men ja, nu kan jag säga prenumerera för mera! Så ses vi i nästa avsnitt! Om du inte kan göra! Hej då!